Jag heter Måns Jonasson, jag jobbar på .se och jag sitter här för att vi ska lansera den allra färskaste av våra internetguider. Jag har den här i handen. Den heter Skydda ditt företag mot bedragare. Och det här är en handbok för alla företag och privatpersoner som är rädda för att bli lurade på nätet eller som har blivit lurade på nätet eller som vill veta hur man kan undvika att bli lurad på nätet. Jag kommer att ha ett antal gäster med mig här idag för att prata om innehållet i den här boken. Och jag börjar med att introducera två gäster som redan har satt sig här i soffan. Det är Anders Nyman, journalist och författare som har skrivit boken. Välkommen. Tack. Och jag har Lars Nordfors som är chefsjurist på Företagarna. Välkommen. Tackar. Anders, den här boken, hur kom den till? Kan du berätta lite? Man kan väl säga att det började för 10 år sedan när jag själv började svara i företagets telefon och insåg att vissa som ringde var bara ute för att lura mig. De ljög helt enkelt om det de sålde. Det handlade om domäner då. Och herregud, kan man inte lita på folk, tänkte jag då. Så jag började spela in dem och gräva kring det här och lägga ut dem och varna för. Så jag har väl insett att innan man blir lurad så förstår man nog inte hur smarta, oseriösa säljare eller bedragare är. Hur lätt det är att falla i en fälla där man beställer någonting som man inte vill ha. Och det gäller både telefonförsäljning och om man får någonting i brevlådan som man vill beställa. Och som företagare så vet man dels inte vilka metoder som de här skojarna använder. Och sen så har man väldigt dålig koll på vilka rättigheter man faktiskt har. Vilka möjligheter man ändå har att försvara sig. Till och med ända in i tingsrätten, om det så krävs. Lars, det här är ett stort problem för företagare i Sverige. Ja, det är det. Organisationen Företagarna företräder över 70 000 av landets småföretagare. Och vi hjälper dagligen medlemmar som är drabbade av det här i någon form. Dels fasen, den förebyggande fasen kan du säga, där vi försöker informera, utbilda våra medlemmar om hur man ska göra för att undvika att drabbas. Och sedan om olyckan ändå är framme och man blir drabbad, hur ska man agera i ett sånt läge som företagare? Det behövs ett stöd. Det här är någonting som är svårt att hantera på egen hand. Anders, vad händer när man sitter där i telefon? Och hur reagerade du när de här bluffmakarna började ringa till dig? Jag ansåg väl att jag hade ganska mycket skinn på näsan redan då. Men ändå så börjar man tänka, vänta nu, är det här sant? Måste jag? Och så blir man ju stressad då, för du måste ta ett beslut nu, annars så händer det här. Och vet man inte mer vad som kan hända då, då är det ju väldigt lätt att falla i den här fällan. Nu måste jag agera. Då kan man åka dit. Vilka typer av försök till bedrägerier vi pratar om, Lars? Har du några exempel? Vad råkar våra företagare ut för egentligen? Ja, det som fortsatt tycker jag dominerar, det är det egendomliga, otydliga telefonsamtalet. Ett erbjudande under konstiga former, under hastiga former. Där företagaren i slutändan så att säga mer eller mindre tvingas att tacka ja till någonting. Hur ser ett sånt telefonsamtal ut? Har du råkat ut för ett sånt telefonsamtal, Anders? Ja, alltså det en vanlig metod på senare år, det är ju att man rent sagt hotar företagaren. Du har haft ett provavtal hos oss som du inte sagt upp. Nu måste du betala för 24 månader. Annars? Ja, det finns inget annars. Nej. Du måste betala, säger man då. Och liksom får man höra att det skulle kosta 20 000 kronor eller något sånt. Men jag har ju inte beställt någonting. Ja, men vi kanske kan omförhandla det här. Du får betala hälften. Fast då måste vi spela in ett avslutande avtal då. Det är ungefär som man blir drabbad av telefonförsäljning av hemmet och ska, om man vill köpa någonting så ska de alltid säga att nu spelar vi in det här. Och då precis, upp och så trots att det inte funnits något avtal tidigare så spelar man in ett avtal på slutet. Och då plötsligt har man ju ett avtal. Och då också. Har man ett avtal. Men det ska man ju komma ihåg att avtal som kommer till under sådana förutsättningar, de är ju ogiltiga per definition. Men det är ju svårt att veta. Något annat som händer ofta, det är väl att man plötsligt får en faktura i posten på någonting som man har beställt. Vad ska man göra när man får en sån faktura, Lars? Alltså, återkopplande till telefonsamtalet, det är ju en del av det här. Telefonsamtalet följs ju upp av den här fakturan senare. Ja. Oftast dröjer det ganska lång tid, vilket naturligtvis många gånger är en del av den här affärsidén. Man ska som företagare
nästan glömma bort vad det var det här handlade om. Mm. För att kanske bli osäker och kanske känna sig, ja, det kanske ändå är någonting som jag har, ett avtal som jag faktiskt har ingått. Men oavsett, får du en formell faktura så ska den bestridas. Bestrida, är det någonting som alla vet hur man gör, eller är det någonting som ni får ägna mycket energi åt och informera om hur man går tillväga? Jag tror att det råder en del okunskaper kring det här fortsatt. Mm. Och det finns en del formalia faktiskt kring det här. Mm. Och du ska bestrida på ett sakligt sätt, som man säger. Mm. Bestrider och anger grunden för ditt bestridande, säger man på juristspråk. Och då kan man möjligen säga bestrider något avtal föreligger ej, eller någon beställning är inte gjord. Eller, som Anders är inne på, något avtal föreligger ej, avtalet är ogiltigt då det ingåtts under vilseledande former. Det här låter ju som grekiska för mig, och då har jag ändå varit företagare. Hur ska man klara av det här, Anders? Om man är småföretagare, kanske startar en enskild firma och vill sälja lampskärmar. Det finns mycket bra information på nätet, särskilt nu. Mm. Men så kan man, om man är medlem i någon företagarorganisation, ofta få hjälp därifrån, juridiska råd helt enkelt. Man måste ta sig den lilla tiden, det behöver inte ta jättelång tid, att faktiskt kolla upp vad det är som gäller. Det är det absolut viktigaste. Och inte bara låta sig stressas av liksom kort betalningsdatum eller att shit, nu måste jag. Men om man nu läser den här guiden, då får man en ganska bra bild av vad som krävs för att klara sig ur den här typen av situationer. Dels så tror jag att läser man igenom allt så blir man väldigt sällan lurad. Om man skulle bli lurad så det finns till och med en steg för steglista. Gör så här, kolla här, exakt hur man ska bestrida en felaktig faktura. Lars, vad är ditt absolut bästa tips till företagare där ute som vill undvika att bli lurade? Jag ska säga det att vi hjälper våra medlemmar varje dag, jag och mina kollegor. Så det är ett bra tips att tillhöra ett nätverk, en företagarorganisation som företagarna och andra. Mm. Bestrida, betala inte. Nej, då är ju pengarna förlorade. Bestrida, betala inte. Ja, i den ordningen då. I den ordningen. Ja. Då tackar vi så mycket både Lars och Anders för att ni kom hit.